Vad kan du? Natten går tunga fjär, Ingvård och stuva. Här kommer pappa i en tomteluva. Vad sjunger du för lag? Men det är Lucia idag. Ja, just det. Det är den 13 december. Pappa, fram med kalendern! Ja, vilken är första kalendern vi ska öppna då? Lego City. Lego City. Lego City! Rutta renen! Rutta! Jag tyckte att den där renen skulle behöva vässa till sig. Nu har hon stått och börjat bli trött. Det har gått nästan 2 veckor. Jesus Christ. Jaha, nummer 13 då. Det är oturstal egentligen. Vad ska du veta? Oh, vad är det för någonting? Ja. Vad tusan är det där? Är det en tron? Det är oturstal, det betyder att jag inte kommer få mitt favorittåg. Undrar när det kommer det där favorittåget. Var det som var... Nej, det var inget tåg som Lego City. Det var ju på Friends, eller hur? Lego Friends? Får se. Vi gissar när jag förlorar. Nummer 13. Mm. Nej! Vi bryr oss inte om datum. Nej, vet, man ska inte bara skriva jinxa det. Nu ska vi se, nu ska vi bygga en tro. Vi bryr oss bara om julafton. Ja, exakt. Ja, exakt. Nu är det bara 11 dagar kvar till julafton. 11 dagar kvar till julafton! Mm-hmm. Men vad ska den där stolen vara? Nej, jag vet vad det är. Det är en gamingstol. Jag vet. Ja, för de som vill gamea. Jo. Det är därför det är city. Det är en massa city-grejer. Lego och gaming city. Åh, oh, får se. Värsta, coolaste... Sankta Lucia, nu ska jag gamea. Och där är den där spaken där under som man kan lyfta upp mer. Coolt, vad duktig du var. Mm. 2 stycken extra bitar. Mycket bra extra bitshögen. Och nu är det Lego Friends. Lego Friends. Friends. Och vem är din bästa friend? Lego Friends med oturs. Nej, vi ska inte prata om det så. Med siffran nummer 13. Där. Oj. Nej. Vad är det där då? Jag tror inte vad det där är. Ska det vara en leksakslåda kanske eller? Det ska bara typ... Okej, den där är ju ganska enkel. Det är bara... Pappa, ska berätta vad det är? Mm. Det är julgransping, ser du inte? Stjärnan och massa såna där. Okej. Ja, det var ju en stjärna där också. Ser du inte? Ja, men då fattar jag. Jag tror att det var... Vana pappa. Ja, okej. Så allt julpyssel, då får man lägga ner alla små bitar i... Vad heter det? Det enda behöver göra är att lägga i alla de här. Ja, det var inte så svårt. Kan du räkna alla? Nej. Tänk om det är 24 stycken. Var stjärnan med där? Kan du se? Jag ser den där. Bra. En till. Titta. Missa en. Inte en enda julkula. Då blir det inget kul. Och det fanns ju lite sånt där Facebook-program för att göra. Ah, ja, just det. Okej. Okay. Ja, ah, men det var och ju... Och den där lilla saken på granen som man ska sätta. Mm. För jag kom ju upp en sån här brun sak där man kunde sätta en plupp på sidan. Ah, just det. Varför ser du? Ja, du är inte så dum du. Men på framsidan kanske. Mm. Hur den då? För julgranen ska ju stå där och där blir det en brun flicka. Ja, vad spännande. Cool! Jag vet i alla fall vad man ska göra, men vi kan göra det så det ser. Ja, precis. Då ska vi testa det. Nej, det ska vi göra. Ja, på julafton ska vi ställa upp alla grejer och kolla hur det ser ut. Och testa alla saker. Testa att det blir. Det är hur mycket som helst. Det är 13 dagar har vi öppnat nu och det är hur mycket som helst. Nu är det Marvel Lego Calendar nummer 13. Number 13, yes. Kan du öppna den luckan? Kan du öppna den luckan över där? Är det en kille eller tjej? Det där är nog... Ja, det skulle kunna vara en tjej också. Får jag kolla? Det är de här ifrån, vad heter de, Wakanda? Och vad heter Black Panther och hans gäng. Är det en tjej? Ja. Varför för att de har utan hår. De är... finska. Men hon har ju... Den hon har inga
våran. Nej, då är den som krigare, säkert en krigare prinsessa. Men är hon snäll eller ond? Nej, de är snälla. De är goda. Wakanda. Är det här extra bitar då? Det var årets Lucia det där kan man säga. Mm. Ja. Vilken vacker Lucia. Verkligen. Den skiljer sig lite från det vi brukar se i Lucia-tåg. Vet du, när vi var på Comic Con, om man kollar på våran film som finns på YouTube, när de går förbi hela det här Star Wars-gänget, så är det någon som säger, det är en tjej som står bredvid, men hon säger så här, det ser nästan ut som ett Lucia-tåg. När Star Wars-gänget kom. Kolla på den också om ni inte har sett den Comic Con-filmen, det är jätteroligt. Hörru, då ska vi se, idag blev det först en gamingstol. Den är jättecool. Ja, den var behandlas faktiskt. Och sen har vi en låda med julen. Jag har redan besökt mig. Ja, vänta, och så har vi, vad heter det, krigartjejen från Wakanda. Från Black Panther, Marvel. Vilken tycker du var häftigast? Den. Lådan med Jurgens pynt? Ja. Ja. Och jag, alltså, jag älskar gamingstolen. Bara för att det är gaming. Pappa, det fattas vad kul det här kommer bli. Ska du pynta granen då, Anna? Ja, ja. Då kan jag sitta och gamea. Vilken tycker ni var coolast? Skriv i kommentarerna. Då får vi se vad folk tycker. Jupp. Och trevlig Lucia på er allihopa. Hej då! Vi ses imorgon! Bye!